Hörni, god morgon och välkomna hit denna tidiga morgon. Jag beklagar att ni blev uppdragna hit så här vid åtta på morgonen. Det är lite intensiva dagar före jul. Inte bara för oss utan för er och alla andra. Vi har jobbat intensivt de senaste nio veckorna. Den här regeringen och det här samarbetet har nu verkat i nio veckor sammantaget. Vi har jobbat intensivt med att förbereda alla de reformer som vi har utlovat svenska folket att vi kommer att genomföra. Det är precis det vi har gjort, varken mer eller mindre. Och nu är det dags att gå från ord till handling i ett av de stora områden. Och det handlar om att bekämpa kriminaliteten. Det här är ju ett av tidavtalets allra mest centrala områden där vi har lovat att göra det som krävs för att bryta utvecklingen mot all grövre kriminalitet. Det är precis det vi håller på med. Ge ja, mig en kort bakgrund innan vi kommer in på de konkreta förslagen. Det första är ju välkänt tyvärr. Det är att hela liksom våldsutvecklingen har eskalerat på alla tänkbara olika områden. Vi har nu, det står 59 här tror jag, det är 60 döda efter den senaste. 60 döda i skjutvapenvåld hittills i år. Det betyder för bara ett exempel. Vi har alltså för lika många döda i skjutvapenboll i Södertälje som i hela London. Det säger någonting om liksom dimensionen på det här problemet. Det är 60 döda i 104, med 378 skjutningar, 104 skadade sammantaget. Och det här bara fortsätter. Ingenting talar för att det här kommer vända av sig själv. Det här kommer fortsätta tills vi vänder den här utvecklingen. Eh, Otryggheten drabbar ännu fler. Våldet drabbar många, men otryggheten drabbar många, många fler. Det här är en stapel som visar skillnaden mellan otryggheten i allmänhet och otryggheten i socialt utsatta områden. Det är väldigt många som känner otrygghet på detta, bland helt vanliga svenskar överallt. Men det är ännu större otrygghet bland de som bor i de områden där skjutningen oftast sker. Det är inte så konstigt, men det säger också någonting om ansvaret här. De allra flesta människor tror inte att de själva kommer bli skjutna. Men väldigt många människor är oroliga för att vara i närheten av skjutning, Att Deras barn är nära skjutningarna. Eller som barnen sa i Eskilstuna, i Årby, i valrörelsen ifall ni minns. Där de minsta barnen sa att till lekplatsen ska man inte gå för där skjuts det. Och de större barnen sa att man ska inte prata om detta. Det var en ganska bra illustration hur många ser på det här. Och brottsligheten, är, oron också är på... Den där var inte riktigt bra den där bilden skulle jag säga. Det är någonting som inte riktigt funkar i den där bilden. Nu funkar den bättre då. Att eh, människor som allmänt sett oroar sig för brottsutvecklingen är också väldigt, väldigt hög. Det här är alltså ett samhällsproblem som är dominerande just nu i Sverige. Och det måste vi göra någonting åt. Vi fick ett mandat att förändra. Vi sa i valrörelsen att förändring är absolut nödvändig. Vi sa också att förändring är möjlig. Det går att ändra på detta. Det är ingen naturlag eller naturkraft som har drabbat Sverige. Det här är underlåtenhetssynder som har verkat under mycket lång tid. Det går att ändra på med nya beslut. Det kommer inte vara enkelt. Det kommer att möta motstånd. De organiserade gäng som idag gör detta, de kommer inte gilla att vi stoppar det. De kommer göra motstånd. Men vi måste bevisa att det är staten som har kontrollen, inte de kriminella gängen. Det sa vi i valrörelsen och vi sa att om vi får förtroendet att ansvara för det här. Då kommer vi genomföra ett paradigmskifte på brottsbekämpningens område. Och det är precis det som vi nu har påbörjat. Det här kommer att ta tid. Låt mig bara säga det. Det sa jag i också. Hade det här varit enkelt så hade till och med någon annan kunnat klarat av det här. Det här kommer att ta tid och kommer att vara svårt. I New York som är mest välkänt i hela världen så tog det ett decennium att komma ur en situation med ständiga mord, med ständiga rån med ständiga våldsbrott. Det här kommer ta tid. Och just för att det kommer ta tid så är det bråttom att komma igång med detta. Och nu har vi alltså tagit de första stegen. Allra sist innan jag går över på... Det här är alltså en del av de stora samarbetsprojekt som vi nu arbetar med systematiskt. Kriminalitet, det är indelat i fem olika projekt. Det vi idag kommer beskriva är egentligen tre av dem, det vill säga fler effektiva träffsäkra åtgärder. Det andra är, handlar om att bryta tystnadskulturen och det tredje handlar om socialtjänsten. Så återkommer vi i andra sammanhang med de två andra stora klossarna. Man måste göra stora saker samtidigt om man ska bryta en utveckling och det kommer ändå ta tid. Men vi kommer göra det som krävs i detta. Därmed tror jag jag lämnar över bilden till dig Jimmy. Tack så mycket för det statsministern och precis som statsministern sa så är det här någonting som kommer att ta tid att åtgärda. Vi har sett egentligen decennier av ansvarslös politik, både på migrationsområdet, inom kriminal och rättsområdet och nu sätter vi igång och gör det som vi lovade i valrörelsen att det här paradigmskiftet ska falla på plats under åtminstone till stora delar under den här mandatperioden. Sverige fortsätter att slå rekord i antal skjutningar. Vi kan inte fortsätta på det här sättet utan vi måste, precis som vi sa i valrörelsen, prioritera tryggheten framför egentligen allt annat. Och som ett led i detta paradigmskifte som vi nu tillsammans med regeringen genomför så presenterar vi idag de första stegen mot detta. Under den här mandatperioden så är det ett absolut mål att farliga människor, våldsverkare där ute i, i samhället ska få klart för sig att det kommer vara riktigt besvärligt att vara kriminell i det Sverige som vi nu styr. En av de absolut viktigaste sakerna som vi kan göra för att stoppa våldet det är att komma åt de kriminellas vapen deras narkotika och så vidare. Och därför behöver vi snarast ge polisen ytterligare verktyg ytterligare möjligheter att göra just det. Ge polisen ytterligare befogenheter att använda ytterligare tvångsmedel. Och det kan röra sig om, om till exempel kroppsvisitation eller att polisen får genomsöka fordon och liknande utan en konkret misstanke om brott. Här kommer visitationszoner in som en av de saker som vi pratade om i valrörelsen som har, menar vi, en, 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 kan ha en avgörande effekt just detta. Det handlar om tidsbegränsade visitationszoner. Det handlar om såklart geografiskt avgränsade zoner där man som kriminell löper risk för att grundligt visiteras av polis. Det är något som används redan i Danmark sedan knappt 20 år tillbaka. Man har kunnat nyttja det här verktyget i Danmark drygt 200 gånger under de här åren. Och det är något som man bedömer har kunnat ha effekt och nu ska vi testa den här möjligheten också i Sverige. Och det kommer ge avgörande möjligheter i vår bedömning för polisen att komma åt just inte minst narkotika, vapen och annat illegalt som eh, farliga människor bär på sig helt enkelt. Eh, idag så presenterar vi en utredning. Den tillsätts eh, snarast. Man kommer börja arbeta snarast efter årsskiftet. Utredare blir Karin Erlingsson, rättschef på Tullverket och får 12 månader på sig att presentera förslag kring hur visitationszoner ska kunna genomföras i enlighet med TIDU-avtalet. Vi har under den förra mandatperioden framförallt på kriminalpolitikens område pressats den tidigare regeringen, för att den tidigare regeringen framför oss i ett ganska stort antal avgörande frågor. Och TIDO-avtalet är också väldigt tydligt när det kommer till det här. Tyngdpunkten ligger på migration, tyngdpunkten ligger på brottsbekämpning och det är där vi måste leverera. Och Det är där framförallt mitt parti måste leverera. Den här presskonferensen är, hoppas jag, bara en av många i framtiden där vi ska presentera steg för steg hur det här paradigmskiftet ska kunna genomföras. Jag tackar där. Tack för det. Då går vi vidare. Ebba. Ja, till ännu ett nytt lagförslag. Och det är lagförslaget om anonyma vittnen där vi idag nu då presenterar nyheten om en utredning även för den frågan. De senaste 20 åren så har antalet grupperingar och nätverk i den kriminella miljön blivit allt fler. Antalet skjutningar med dödlig utgång har ökat som statsministern redogjorde för här tidigare. Och det har skapat en utbredd tystnadskultur kännetecknad av lågt förtroende för polisen och rädsla eller motvilja för att själv bli en del av rättsprocessen. Det förekommer även systematiska hot och våldshandlingar mot vittnen, målsägande och anmälare. Som den fruktansvärda situationen då en 17-åring blev brutalt mördad och barnets mamma återkommande hotades på ett mycket allvarligt sätt eh, under tiden hon skulle vittna när hon hade mist sitt eget barn. När personer som, vittnar, eh, som har bevittnat brott avstår från att lämna uppgifter så kan det som ni förstår leda till att brottsutredningar läggs ner och att gärningsmän går fria på grund av bristande bevisning helt enkelt. Och I förlängningen så riskerar det att då urholka allmänhetens förtroende för rättsväsendet vilket i sin tur utgör ett allvarligt hot mot demokratin och rättsstaten. Den som har blivit vittne till ett brott måste kunna känna sig trygg med att lämna uppgifter i brottsutredningar och i domstol. För att slå in en kil i den tystnadskultur som nu har utbrett sig och slagit ett hårt grepp om delar av vårt land och öka lagföringen är det därför nödvändigt att rättsväsendet kan erbjuda den som vittnar om brott ett bättre skydd. Vi tillsätter nu då som sagt en utredning om anonyma vittnen för att addera ännu ett verktyg i lådan för att hantera den grova organiserade brottsligheten. Man kommer då att föreslå ett system med anonyma vittnen. Analysera tillämpningen utav kronvittnessystemet och regleringen om tidiga förhör. Utredningen ska visa då förslaget om anonyma vittnen i oktober 2023 och övriga delar den 28 april 2024. Och utredare blir riksmarskalken och för detta hovrättspresidenten Fredrik Versell. Men vi är många som har rest under många år i landet besökt vitt skilda delar av vårt avlånga land. Och oavsett om man träffar socialtjänst, polis, gör hembesök träffar mammor och pappor eller de som verkligen står i den yttersta frontlinjen för brottsbekämpningen så säger de alla samma sak. Vi behöver fler verktyg, vi behöver bli fler för att kunna komma åt den här brottsligheten men det börjar alltid i det förebyggande arbetet. Och det är nästa punkt. För Ska vi få ändring på den utveckling som vi sett de senaste åren med fler dödliga skjutningar, med gängkriminalitet och fler bostadsområden, den är i praktiken en annan lagstiftning än den svenska som styr och råder för många av de boende, då börjar det med det förebyggande arbetet. Och Många gånger så börjar det med mammor och pappor som klarar av att sätta gränser med kärleksfulla krav, men också med kravfylld kärlek för sina barn. Eh, I det lokala brottsförebyggande arbetet så har kommunerna därför en viktig roll. Och regeringen avser att ge kommunerna ett lagstadgat ansvar för det brottsförebyggande arbetet. Och en proposition ska lämnas till riksdagen i närtid. BRÅ tillförs 42 miljoner kronor per år för att stärka och utveckla det nationella stödet i det brottsförebyggande arbetet. Jag vill markera att det här då också då tillförs och adderas till de besked vi har gett sedan tidigare, Bland annat om föräldraskapsstödsprogram i varje kommun, där vi har avsatt 400 miljoner sedan tidigare. Ytterligare förstärkningar till BRIS och stöd stödlinje-telefonen för att verkligen börja tidigt, finnas där för barnen och visa att en annan väg framåt är möjlig, men också stötta de föräldrar som är så fullkomligt avgörande för att få Sverige på rätt köl igen. Tack för det Ebba Bors, Johan Persson, sista delen. Tack och man kan väl hugga in lite där Ebba Bors slutade, att det krävs så otroligt mycket för att stämma i bäcken. För Det är mycket lättare att stämma i bäcken än i ån. Så de förebyggande insatserna som regeringen tidigare presenterade, bland annat i budgeten, inte minst med satsningar på skolan för att få fler unga att klara skolan så är det lättare att se till att små olyckor inte får utvecklas till stora katastrofer. Skolan är ju som bekant en tillsammans med en fungerande integrationspolitik där föräldrarna går och jobbar, är ju en vaccinationscentral mot rätt mycket, men framför allt mot elände, utanförskap och i värsta fall också brottslighet. Och vi, vi har ju länge pratat om vikten av att kunna gripa in tidigare och tydligare. Det räcker ju inte bara med att vi går fram med helt nödvändiga åtgärder för att komma åt gängen, tystnadskulturen och ja, med, med ganska hårda tag ser till att de människor som springer runt och inte skjuter ihjäl andra helt utan känslor, helt utan tanke på någon konsekvens för någon annan människa stoppas. Vi måste också göra saker tidigare. Och därför så har vi nu en är klar där vi går fram med att sänka åldersgränsen för när socialnämnden kan besluta också om öppna insatser för den som är 12 år. Idag så kan man göra detta från 15 år om föräldrarna av någon anledning säger nej. Och det är så svårt för många föräldrar att kunna tänka sig att eh, om socialtjänsten rör av så vill göra en insats och hjälpa till och stötta för att eh, barnet är i en mycket, mycket dålig miljö. Barnet är väldigt, väldigt destruktivt och kanske i värsta fall är en del och är springpojke eller springflicka åt gängen man bär vapen, man dras in i en, i en allt mörkare värld av, av mycket grova brott och eh, där livet står som insats. Att då finns föräldrar som säger nej till detta men det förekommer i ganska stor omfattning av olika skäl. Det kan vara eget missbruk, det kan vara psykisk sjukdom det kan i värsta fall vara att man är kriminell själv. Vi står på barnets sida. Sverige har ju sedan länge skrivit på barnkonventionen som bekant. Och det här är att ställa sig på barnens sida, att erbjuda möjligheterna att tidigare kunna gripa in eh, och från socialtjänsten agera fast man är så ung som 12 år. Och det här sker då i en miljö som tyvärr är helt nödvändigt eftersom man vittnar både från polis, socialtjänst, ja, fritidsverksamhet och ideella aktörer som håller på med nattfotboll runt om i vårt land eller vad det nu är, nattbasket, natthandboll. All, det är så många unga människor som riskerar och som de facto far illa som måste få ett eget direkt stöd för att vi ska kunna stämma i bäcken och ge dem ökad chans till ett eh, bättre liv, än en egen frihet som inte kommer präglas av brottslighet. Förutom att man kan sätta in åtgärder så ska man också kunna använda sig av både så att säga, kontaktperson och särskild kontaktperson. Eh, det senare är det en person som är ännu mer kvalificerad eh, än alla de många kontaktpersoner som är viktiga insatser för utsatta barn redan idag. Det ska också kunna utses. Det här är ett sätt att eh, bygga före, att eh, se till att vi förhindrar att det fylls på hela tiden med unga människor. Som annars blir kanonmat i gängens grepp. Tack. Tack för det. Vårt besked till de som idag är oroliga för brott och till de som begår brott är att nu börjar. bokstavligt talat Det här är steg för steg en förändring av svensk politik mot grov organiserad brottslighet. Och Vi kommer inte ge oss förrän det här har minskat. Rejält. Därmed öppnar vi för frågor. Också. Då kan vi börja med TT. här framme. Tack, Tre frågor. I, i valrörelsen sa så, så Moderaterna att det skulle att man skulle ha lagförslag klara den 1 juni 2023 när det gäller visitationszoner, anonyma vittnen och även dubbla straff för gängmedlemmar. Var det glädjekalkyler? Om jag inte minns fel så beskrev vi på en pressträff varför man måste ha bråttom för att göra detta och om vi hade bestämt vid det tillfället hur snabbt allting skulle kunna komma fram. Jag tror vi beskrev utredning för utredning tror jag vi gjorde på den pressträffen. Och det var ett sätt att beskriva hur fort det kan gå om man väl bestämmer sig för detta. Nu tror jag alla förstår att man kan alltså inte tillsätta utredningar före man sitter i regeringsmakten. Nu har vi använt nio veckor att förbereda de första stora viktiga stegen. Jag sa gång på gång, jag fick till och med kritik i valrörelsen att det här kommer ta tid. Det här kommer ta tid. Det som växer fram under tio år löser man inte enkelt. Då är just därför man måste ha ganska bråttom, eller till och med väldigt bråttom. Vi gör det här metodiskt, vi gör det här systematiskt, vi gör det här noggrant. Men det kommer att fungera. Men när kommer då lag, lagarna vara på plats? Är det ett år efter att utredningarna är klara ungefär? Eller där kan, där kan ja, det är nog lite ner. olika olika situationer. Men det, det finns ofta, jag menar, man får fram en utredning, sen ska den remitteras och sen ska man skriva en proposition på det. Jag kan inte säga datum på detta, men att vi kommer jobba så fort som överhuvudtaget är möjligt med hänsyn tagen till att det är stora och viktiga saker som ska, ska gå till på rätt sätt naturligtvis. Kan skjutningarna ligga på samma nivå då de kommande, kommande två åren? Jag tror risken är stor att skjutningarna kommer fortsätta som idag tills de som begår de brotten är inlåsta eller på andra sätt inser att konsekvenserna blir så stora för dem. Jag tror att vi, ja, det sa jag också gång på gång. Det kan bli värre innan det blir bättre. Innan vi har nya lagar, nya befogenheter på plats så finns det ingenting som talar för att de som skjuter kommer sluta frivilligt. TV4. Typ TV4 typ Nyheterna här. Det är... Det kommunala ansvaret för att, att upprätta någon slags översikt över, över kriminaliteten i, i kommunen. Kan ni säga lite mer om det? ni är det, är det, är det Finns det för dålig bild idag av brottslighet i olika kommuner? Vad ska man så att säga, använda uppgifterna som kommer in? Med? Är det Brå som ska sammanställa det eller, eller är det politiker? Eller hur ska det här gå till? Johan kanske? Ja, men alltså, det är ju ingen kommun idag som inte vet hur allvarligt läget är, utan situationen är ju bara den att polisen ropar ju på hjälp. I varje kommun jag har besökt de senaste 10-20 åren så säger man ju att vi måste ju ha hjälp av kommunen. Var är fältarna? Var är, var, var är de andra långsiktiga insatserna för att få in ungen i skolan och bort från gatan? Bort från gängen och in till skolböckerna. Eh, och, och, och vad görs för, på missbrukarsidan? Vad gör man för att se till att eh, narkotikan slutar att eh, köpas i den omfattningen och för den delen den säljas i den omfattning som görs idag. Så, så, så det ansvaret ligger ju också på kommunen att skapa trygghet. Men nu, nu blir det ett ska-krav och det här är ju att jämföra med att man ska jobba brottsförebyggande och det kan ju låta konstigt. Man kan ju undra vad kommunen har gjort innan så att säga. Det är ju klart att de har jobbat så här. Men, men frågan har varit uppe i riksdagen i många, många år. Och nu tydliggörs det att kommunerna också har. Och det underlättar för polisen att de kan peka på detta. För att polisen har ju med dels kommunpoliser, men också med löpande avtal med kommunen, vilka trygghetsinsatser man ska göra. Då blir man mer likvärdiga parter, att det är också är kommunens ansvar. Det går inte bara att med poliser och deras tvångsmedel så att säga komma till rätta med tryggheten i en kommun. Brå får ju resurser där för att kunna delvis följa och utveckla arbetet. Eva? Man kan väl addera eh, där också att... Det är, det är många, jag tror att alla kommuner vet att läget är väldigt tufft men det är många som inte har koll på exakt hur situationen ser ut och vilken ytterligare samverkan som, som skulle behöva, behöva till. Och vi har ju, det här ska ju också giftas ihop med andra förslag som vi är överens om som till exempel möjligheten att, att bryta sekretessen mellan olika instanser. Det vet vi är, många gånger kan vara fullkomligt avgörande både för att rädda en, en ung människa ifrån att hamna ännu mer snett i livet. Men vi har också i närtid fått ytterligare exempel på väldigt allvarliga situationer där människor och andra barn har fallit offer för att socialtjänst inte har kunnat prata med polisen. Polisen har inte kunnat prata med skolan på det sättet som hade varit nödvändigt. Så att alla de här delarna läggs tillsammans. Så Är det någon del som jag skulle vilja understryka särskilt idag. det är att det finns inte ett enskilt förslag som kommer att lösa detta utan det är många förslag sammantaget under lång tid. Låt mig ta ett exempel bara. När jag var socialråd i Stockholm då tröttnade jag och Karin Götblad som då var polismästare i Stockholm på att vi alltid skyllde på varandra. Polisen tyckte att socialtjänsten borde gjort mer förebyggande. Socialtjänsten tyckte att polisen borde uppmärksamma unga som begår brott tidigare. Då gick vi igenom alla Stockholms stadsdelar. Vad gör vi som bäst? Jo, när vi var som allra bäst... Då, de som polisen tog på bar och som var under 15 år vid någon slags brottslighet... När vi var som bäst på den tiden så återkopplade man inom ett dygn. så Polis, föräldrar och socialtjänst satt ner och pratade med varandra. När vi var som sämst då visste ingen hur lång tid det tog. för Då hade faxet kommit bort på vägen, så det blev inget möte överhuvudtaget. Så stora var skillnaderna i en och samma kommun. Det är helt uppenbart att det här måste, Man måste lära av de allra bästa. Ju snabbare man gör gemensamma insatser, desto bättre är det. En till fråga. Bara, bara en, en fråga. Men alltså, när, Om man gör en sammanställning från alla kommuner som på något sätt samlas ihop, kanske av Brå då, kan kommunerna då, de flesta kommuner har ju som ni säger ganska bra koll på brottsligheten ändå, även om man kanske inte lyckas styra upp det. Kan man från nationellt håll på något sätt hjälpa kommunerna då genom att fördela resurser, eller liksom, finns det någon, någon vinst i att, att man så att säga gör upp en plan över hur det ser ut? Jag tror inte minst chans att lära sig av de som lyckas allra bäst. Var fungerar samarbetet allra, allra bäst? Men det är ju som Ebba sa, det kräver ju också att man tar bort till exempel sekretesshinder som ligger i vägen idag. Det är ju alldeles uppenbart. Mm. Men det är så många kommuner som vi har så tror jag det görs på väldigt många olika vis. Men en sak är ju uppenbar. Problemen finns nästan överallt. Det är ju inte alls bara i de allra mest socialt utsatta områdena. Det finns ju över hela Sverige. Expressen. Räckte Nej, då kan vi ta eh, SVT. Ja. Um, vi kan haka i det med kommunerna. Alltså det finns ju en lagrådsremiss från i juni som den förra regeringen tog fram. Är det alltså samma förslag som redan finns? Eller kommer ni ändra på det på något sätt? Mm. Nej, det, det utgår ifrån det och det är det vi nu fullföljer och gifter ihop med den, den övriga arsenalen av insatser som behövs på det här området. Mm. Jag vill minnas att den förra regeringen satsade 300 miljoner. Kommer ni, också, ni pratar om pengar till Brå, men kommer kommunerna få några pengar för att jobba med det här? Dels så görs ju en, en tydlig prioritering i den budget som vi presenterade i höstas här där vi just prioriterar kommuner och regioner. Och Det är i kombination då med att vi bygger ut rättsväsendet och har en långsiktig plan för att hålla i eh, stödet och den, den långsiktiga utbyggnaden av rättsväsendet ger bättre, bättre förutsättningar både för kommunerna att kunna lyckas i, i, i sin del och rättsväsendet och sin sida. Mm. Hade vi en fråga från Ekot? Eh, jo, Jag har också en följdfråga till att börja med. på det här med kommunerna. Men eh, Kan kommunerna själva då bestämma vad som är brottsförebyggande? Och om en skola vill införa fler eh, resurser i skolan är det, ingår det i det lagstadgade ansvar kommunen har? jag om Johan vill du ta vidare? Jag, men, jag, jag Självklart. De gör ju vad de, vad de vill inom, inom, lag, inom ramverket och lagarna. Jag men, Stockholms stad har ju många år under liberal ledning till exempel här jobbat mycket mycket aktivt för att gifta ihop socialtjänsten och skolan för att få tillbaka ungarna från gatan och in i skolbänken. Eftersom det finns ingen viktigare vaccinationscentral mot eländen att unga människor klarar först grundskolan och sen ett gymnasium med åtminstone godkända betyg. Så det är ju också det är ju en viktig del tillsammans med det som Ulf var inne på som man också tillämpar med en, en sorts garanti att eh, sker det något brott så ska man kunna agera tidigt tillsammans, att föräldrarna, om de kommer tillsammans med polis och socialtjänst och kanske också skola möts för att se vad kan vi göra. Allt det där vet vi, vi med tidigare och tydligare insatser är väldigt, väldigt brottsförebyggande och leder ju till en upplevelse av att, att det blir en konsekvens av att man ja, begår ett brott mot andra eller eller befinner sig i en miljö som är mycket, mycket destruktiv för en själv. Okej, så det blir lite upp till kommunerna att bestämma då, vad som är brottsförebyggande? Men sen undrar jag också de här, de här med anonyma vittnen och, och eh, visitationszoner och så vidare har ju kritiker menar ju att det också innebär en uppluckring av rättssäkerheten. Vad, hur, hur ser ni på det? Vår bedömning är ju att det inte är så, utan att det är alltid avvägningar som måste göras. Och det tycker jag man ska vara ärlig och säga att det är ju ständiga avvägningar som måste göras i ett rättssamhälle mellan vad som är integritetsskyddande och vad som är integritetskränkande. och vad som är effektiv brottsbekämpning. Jag tror att det är mycket, mycket mer integritetskränkande att väldigt många av de grösta brotten aldrig överhuvudtaget klaras upp än att man använder sig av anonyma vittnen för att öka chansen till brottsuppklaring. Det tycker jag är helt uppenbart. Men jag tycker att det är en seriös diskussion som ska föras. naturligtvis, Så är det. Jag kan väl addera där att frågan om till exempel anonyma vittnen har ju efterfrågats av polisen. själv. Det är också en fråga som har varit uppe och uppe prövats i Europadomstolen. Det är inte, det är inte vilket, vilket förslag som helst. Men återigen, det ska ses i kombination med alla de här andra åtgärderna, och där det finns ett behov av att också då ge Ge, polis, ge svensk polis en möjlighet att inte dränkas heller i, i, i pappersexercis utan att kunna finnas där, eh, ha mycket tid för det kontaktskapande det förtroendeskapande arbetet, men också kunna veta att det finns utrymme att göra den typen av tillslag, visitera personer, störa ut brottslingar och veta att de, ligger, de, de ska inte få någon arbetsro. De ska stressas, de ska störas i sin aktivitet varhelst de är någonstans. och Det måste finnas en uthållighet och verktyg för att kunna göra det under lång tid i ett bostadsområde. Det här är ett av flera verktyg som vi nu adderar. Det, det finns ju en rimlighet i den här diskussionen, naturligtvis. Och det, precis som Ulf säger, Det ska man ha respekt för, och det här ska utredas liksom, i, den, i det perspektivet. Samtidigt så ser vi på de bilder som, som visades här tidigare att alltså, otryggheten är ju som störst i de här just utsatta områdena. Eh, och det är min bild också i valrörelsen när man möter väljare i framför allt de här områdena att de efterfrågar den här typen av åtgärder. Eh, polisen efterfrågar också visitationszoner och så vidare. Så att, eh, det är klart att, att eh, det har varit populärt att vända på varje sten men det vi gör nu är att vi faktiskt vänder på stenar som ingen annan har velat vända på. Eh, visitationszoner har visat sig vara effektivt i Danmark, inte minst. Eh, och vår bedömning är att det är nåt som också ska kunna tillämpas i Sverige. Eh, och därför är vi beredda att pröva det eh, i kombination med en stor arsenal av andra åtgärder. naturligtvis. Vi sa ju hela att danska straff för svenska brottslingar... Och vi menar allvar på detta. Det, vill säga att det är provocerande att en mycket hög andel av alla de mord som begås aldrig klaras upp. Den sista siffran så var det tre av fyra. Mord i gängmiljö klaras aldrig upp. Överhuvudtaget. Det är ju att skicka signalen att man kan begå såna mord utan några konsekvenser. Överhuvudtaget. Polisen vet ofta att människor har sett, har bevittnat men vill inte prata med polisen om detta. Det är djupt provocerande i ett rättssamhälle att det kan vara på det sättet.